Hej, jag heter Ranva. Välkommen till mina samrövare och frågeskaparsättning. Som listafölk och läsande i universiteten är jag alltid förviten efter att veta mer om vad händer och hinom utvecklingen. Och jag ser röjande jag samröven för jag är vanande att näck bättre inled i detta. If I vidjan är en läsande sättning och en som är lika förviten som jag. I kvarje parste vill jag kanna hur utbyggningar och arbetsrönter kunde brukas samman och att han har på inled i för att utbyggningen fävner om vad som kan brukas till hur det är att vara läsande sättning. Och idag har vi ett tvär spännande gäster vid mig. Saro som läser namnsfröje och Nelsona som är stjåre av en samskiftesfyrtøk. Nelsona är förviten, men han har även funnit spurningar av Instagram visser som man kan bruka om man vill. Hej! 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 Välkommen till. Tack för att du vill komma. Tack för att du vill ha också. Jo. Hur valde du för att läsa namnsfröje? Jag valde att färra och läsa namnsfröje, så jag vill göra en mån. En mån på kvannhått menar du vi? En mån är som... En mån i liven och tråken. Ja. Tja en barn eller en förälder? Ja, det kan vara till barn. Det är som är en ungkom. Jag som är vuxen. Då är det att namnsfröje är så mycket mer än bara. Men det är en ung och är brukare. Ja, okej, så var det. Ser du ju nog störst att du också för att han var in till. Ja, jag har ju också om det, ja. Jag hade till öde avhållast att arbeta i alltså. Inte bara bötterna, men också när vi ungkom eller vuxna. Vi kanske människor där nere eller salarligen truppläggen. Jag också man också när man bott för så främst. Ja, det gör man, ja. Nå så är man tur att ta fram men det är ju reellt några standard av olika slag här man över himska liklotter och ästna förskolar och akkurat. Hur ser utbyggnaden är och skipa efter negvetter till barna pedagogiska eller då underröjer ästna? Nej, jag har faktiskt inte. Jag har hon är nog så bra. Alltså hon är man kan färra ut alla ställen där man lever. Så vi har haft näck om därstånd och vi har haft näck om folk vi säljer törve och ja, och det är öde brett. Det är men det är förskolan så till sin lukt för ju det är några som fittelnäga chatta nu så det är jag viska inte som en ska video 8 från det jag var på som är över en allsån. Ja, akkurat. Det är kamper om bottnen och nästan det så står det ska. Ja, faktiskt, ja. Ja, det kan man gott se. Vi tar på nu en linje som heter Skola Byggving som är jag har det snack om förskola. De har näck välja förskola nu istället för skola på. Så man kan specialisera sig innanför och öka. Man kan välja till en linje, ja. Okej. Skola Byggving och så. Ja. Alltså det för först då är sen jag tog till att bestämma det för alltså så Vilken linje man ska välja? Ja. Ja, det får man. Man kan vi tar akkurat valt linjen nu. Så tar ska vi ta 3 och 4 år. Och du läser A. Eller läser A örnar. Ja, okej. Så hur man har lyckat 2 semester till att Man har lyckats smaka på försäljning. Ja. Okej. Bestämma sig. Cool. Och så kan man så välja också tror jag. Så hur ofta praktiker och i tycker jag. Det är första året tar man praktik och där står nötsnön 6 veckor. Andra året är man ser nötsnön 6 veckor. Och 3 år är man inte men tar 5 att vi just skola som man skola byggning ett eller annat för som har ser någon för Danmark ska färdast vi junkar stone här. Och 4 år släpper man så i praktik i 8 veckor. Okej. Tackar man väl det som man vill. Så man får smak för det eller Ja, man får lite land smak. Vad är tun orsak till du valde att läsa namnsfröje i Färjön och inte i Danmark? Det är tror jag att jag har familjerna här. Alltså min barn och min mavor är här. Hur ser det så hej du ser du för hvis du inte kunde läsa namnsfröje i Färjön hade så ganska lite och andra eller hej du färdigare sans för lite namnsfröje? Nej, jag har inte färdigt. Det tycker jag. Så har du funnit på ordan. Så har jag funnit på andra. Ja. Du tosar gärna om passion för namnsfröje det är stolt att du hur engagerad du är det och det är väl det som Färjön så det är utbyggningen isen
tillit till det första samhället? Är det först vi skifter som spelar in? Ja, nekra teksten om vi läser är ganska dansker eller norsker. Men jo, läraren ger alltid klart hur man har gjort det förrän, eller hur det är förrän. Och jag har alltid ställt att täcka som mest som tillber första texter. Men jo, jag har alltid haft sukter tillit till första vi skifter. Vi täcker ofta check upp som är i samfunnet till dem. Ja. Täcker det ut hur man. Det är ju inte lögn att det är akkurat för tog in är nog sån här råk om någon så är ganska särskilt havn så är det. Ja, absolut. Är det något som titt diskuteras? Ja, det har faktiskt diskuterat och i morgon det var snackas om det. Om ja, diskussioner i samfunnet om momsfri och sånt. Hur följt det här så som ta till vad som det tar verkfallliga väder och så skällt så det är en råk och Ja. inte allt som så där pent så sagt. Nej, det är det inte. Det är ganska inte så öliga stor virring för momsfri som måste som jag har inte virring för det. Att kan passa på är det något som snacka om men det är nog mer än bara passa på. Det är att alltså du ska skapa karma så att det männast så det mättast. Du vill mynta dig. Att bara är det något stone i det och du är också du är en part of the village. Vet du? Det är ju omfattande och reallt så en part av det just det. Det är vet. Och det är som snackar med jamon till man kan verkligen göra mot Här gör man det. verkligen. Ja. Allt säkert. Nu kan man skvärma man kommer. Ja. Jag har mycket insikt är faktiskt inte att det är så där virring om i Australia arbeten med vägen till bara några folk som larmar det lite. Ja, Det där man säger tomma tunnor bultar mest. Ja. Ja. Men kus alltså nu ser du det snacka om det morgon så är snackar det om vad för lösningar är ett la. Ja, vi har snackat synd om det att man ja, alltså bara det att få mer folk. Och kanske att lösa där står öche som det faktiskt är konsekvent och männande och ja, alltså konsekvent det är att arbeta där står. Ja. Det är ordentligt. Det är ordentligt gevande och lösgörande och du har vi lite bort med gera och vi borkar alltså vi ung folk alltså du har så stor antydning. Det som man alla de höjer om största tro till starfagemang. Ja, akkurat. Men det är ju fler flockar nu och fler så det kunde jag läsa artiklar Archangel Davis. Vi är jag har det 32. Och 32 och 35 är första året och 32 är så klassen 3 år och 4 år. Så det är nog nomsföringar av det. Ja, jag också att det viskar också regler som man gärna vi tror lägga. Ja. Så kan tro det så. Ja, jag har alltid man röjner. Hur ser chinsbyte även med de som läser namnsfärg? Ja, det är avhållvärst. Det är mest konfolk, men här är det en manfolk, minst 20%. Okej. Är manfolk. Ja. Vi börjar vid 6 manfolk nu och flott. Och 80 konfolk. Det är nog nog så gott. Ja, Det är alltid jag har nästan vant att du säger 0. ja, nej, det är snål. Det är bättre. Ja, det är alltid Det har vi bruk för. 100%. Ordentligt. Det är ordentligt viktigt. Det spårning Instagram då har vi alltså Instagram sport kan du eller jag faktiskt be. Det är vad du om en utbyggningsaffär kan de brukas till affärer i Danmark som en fullgiltig pedagog alltså arbetar här eller så vidare. Ja, jag vet om flera som är färdiga att läsa nomsfrihet salarfri. Att han har det av Alicia till. Så det är nog uppbyggning. Ja, det är en ordentlig utbyggning. Campingkaffe. Ja, absolut. Ja. Jag du också om att lyssna på vad är kanske specialiserad inom Fjällland och inte Jag heter mig öliga väl. Alicia nomsfrihet salarfri. Ja. Att han har. Men det krävs att man ska till Danmark. Jag vet inte. Nej, till jag vet det. att du tror. Ja, kanske han kör vet. Jag tar bötten ner flöjen hemifrån. Det är ju en möjlighet. Vad är för te? Vad är det allra bästa vi läser momsfri? Det allra bästa, det är att vi ska vara kreativ. Det är det allra bästa.
PowerPoint, dömes det är nog skol där så. Tar vi göra bulkarbete. Ja. Så jag alltid att göra PowerPoint. Är du klar? Ja. Äntligen akkurat Ja, så hon kryper yes, lite. låt mig släppa göra PowerPoint. Ja. Så, ja, vi gör utan ett sånt här. Och tar vi det då kreativt och grund, kreativt namnsröje. Och nu har vi valt här att göra det. Och det är rätt spänt på det. Och som hattar punkt av den. Och tar vi det här så spännande som ser namnsröje. Det har vi akkurat finns nu. Alltså ett tøyme så väl det. Läser på kvarja för. Ja, det ska inte köra. Det blir ganska. Ja, det får inte. Annars plejer jag bara bränna på poäng. Men ja, vi kvart kommer sån fack som man tøymer ordentligt väl. Jo, det är väl så ser det vi Ötlund. Ja. Och som ett domen. Ja. Så ser det väl. Men ja, men spännande. Alltså tusen när det då är arbetsinterna för annonsfröjlig och ändå för att kan förtälla sig vad du gör det kvar du arbetar på det så nedla. Ja. Jag första för jag arbetade öchnom där i en fritidsskola. Och det helt var det spännande. Och har värst. Men jag valde så för att börja till handel att han har bra också Anna. Och här var så några år. Äntligen självfäckbart. Och så ja. Så vill jag att ändå ta ut att arbeta vi människor. Jag blir ont till folk som vet akkurat vad det skulle och bara gånget men jag har mer så kunde också allt möblet. Men nu är det. Men nu är det. Nu är jag här så. Ja. Det är glad för. Kvar är det. Du samma kvar för utstörna. Nej, jag har inte en. Jag har inte bestämma min. Jag har en plan. Och det bröt oss alla till. Så du arbetar jobba för att en fritidsskola så. Hur du några situationer som du också att för att du in i här du också. Kanske gör det också eller. Hej vet att han nu. Ja, det har också ofta. Helt säkert, hej vet att han nu så. Hej nog just Örvus. Ja. Så gänga nog traumatisera på att när ute. Alla helst. Nej, tar visst. Gråta kvar för det switchade. Mamma hade hål. Och du nämnde Janne att du har bergman och böten. Heldur du tever mölcha einar einligare mamma eisne. Jag finns ju allt hänger samman. Vi ledsnar och så. Vi ledsnar och kanske haft starv vid sidan av eisne. Ja. Och böt. Ja, det är också flatchen som gör det. Och talet så gör det. Vi en gång vilja. Ja, okej. Det är gott att veta. Ja, Så man inte lätt sig stäcka av typ. akkurat. Helt säkert. Jag vet att som närmare har en stol chassar. Ja, Är akkurat, det så året som man har kunnat arbeta som till dömes? Det kan man väl. Ja. Helt säkert. Som stol. Och till eisen ser stover. Emsa stanna. Så här som det är stover. Ja, Alltså som namnsryggen kan få en och arbeta. ja. Okej. Vi tar en bötten och ser stoven. Ja. Så det är bra värst. Men jag blir bara så överraskad om hur snägt möjligheter är. Ja, akkurat. Så tar man hör det så man ju bara... Man huxar bara att det är stånd. Ja, så huxar jag så att det är stånd. Badnagar, växtöva. Ja, That's it. akkurat. Men nope. Nej. Ett här tog är fel. Är det för det mesta nordisk mål som tid läsa tillfälliga eller kan det ästna hända? Det kan hända att det blir ängst, men det är helt självsamt. Det Okej. vill säga att skriva en PhD eller en master och onkel. Så det är så nordiskt fokus Ja, som tid helt lär säkert. ut från. Ja, Okej. det är mest det. Fördest, danskt, norskt, Ja. svenskt. Det är det primära. Också syns det att ju ett fag som är väldigt lunch innanför ett öke som livssyn eller samhällssyn bröjtes ju alla sin. Det bröjts alla när hur sucha uppträdet så bara. Ja, helt säkert. Det är väldigt spännande. Följer då att det är att tider uppdatera i alltså att det heter en nutch mat så just bara. Jag följde det, ja. Teorin kanske inte är bara att den Det är- gamla traditionella. Slättest, jag hade det nämligen ordentligt uppdatera. Det var nämligen också också överraskad över att det var så uppdaterat som det är. Så var man nog intressant, va? Ja, det är faktiskt nog så intressant. Ja, för det har faktiskt skrivit en uppgave om att det nya barnsyn och det gamla barnsyn. Och idag har det.
Okej. Hur skulle jag för lite namnsfrö? Hur ska du för läsa namnsfrö, ja? Leverar du vet. Totalt. Var ska börja? Du skal fære og lese namnsfrøya til at du vil gjøre imon, til du vil ha en avvarskan, til at du vil være vid til at stola og hjelpe, veit omsorgen. Okay. Hvis du vil ha et ta mest tutninger mitt, så starter vi i verden, Ja. så skal du få lese det. Namnsfrøya. Till vi att jag fann på det här slogan att jag gör upprunaliga namnsfrö-plakaten. Hemskt studningar mest att starta. Ja, akkurat, nemlig. Brukar du nästan till tricks som du lärt och undervisningen hemma? Samman vid bötten och chatta. Hvis du har lärt okkurst. Hvis du läser okkurst och har värst i en text. Testat du. Ja, det gjør jeg. Ja. Ja. Så De stavet dette mal og lesemenning. Ja. Så det var lærte vi at det er øyla viktigt at bokstavar og tøl er skjønnelig for bøtten og sånt. Så hangte jeg en plakat av bokstaven opp. Hvis vi också om vad det innebär att göra. Så det är ju förbi en ting till att lära. Till att lära allt det salarfrösliga och till att lära ett möjligt men Sociologi og... ja, men är kvar öll det konkreta så sort alltså kvar lära dit att så lär du spela, lär dig skifta bläver, lär dig att alltså allt det är forskjelliga som eisen på arbetena. Ja, altså... Ja, vi lærer til dømes å spela. At vi har haft en spelelærere i leiekunst. Hun kom helt ur Danmark for å lære oss å spela. Det var sånn verskstova som vi hadde. Hvordan fyrer gång det? Så var vi inn i aulene, og så skulle vi simpelthen renne og runting og skape oss og hava forskjellige ting og sapeblører og vifta vi paraplyen og tekna og mala og yes, det var ordentlig. Hon har det bästa arbetet. Hon har det bästa arbetet i världen. Helt Så sikkert. pengar för att lära Yes. folk att spela. Det var jävla stort. Det här är genialt. Fantastiskt. Helt sikkert. Och faktiskt, nu tar vi ta oss om spelelust. Nu har vi gjort en här tecknelust. Utfra tycker jag samröv här. Och här sucha det vad jag har tecknat. Jag tecknar en sol. Det tar jag också namnsfrö. Så också glädje och ljus. Och en ljusare ting. Och ja, du har sagt att du just mån. Och att du är hur vi ser namn och ser bredd. Och du är heim. Ja. Det här är eisen viktigt. Ja. Men, ja. Och så tycker jag biograftur. Har vi tecknat helt cool. Så jag hoppas att får en god tur då. Och tack för det. Titt om jag komma och snacka och lära. Själv. Tack för det.